Okej, vi ska titta på kommutativa lagen vid addition. Det är en lag som gäller vid addition. Den heter kommutativa lagen. Det låter väldigt fint, men det är väldigt enkelt. För det här är allt det handlar om. Om jag till exempel tar 8 plus 5. Vad får jag då? Jo, det är lika med 13. Men jag får ju samma sak om jag tar 5 plus 8. Det vill säga om jag byter ordning på 8 och 5. 5 plus 8 är också 13. Och det här är kommutativa lagen för addition. Att ordningen spelar ingen roll när vi adderar. Och det kan jag skriva så här. Att om jag tar 8 plus 5. Så är det lika mycket som, lika med, det jag får om jag tar 5 plus 8. Men lyckligtvis så är det här en lag som gäller alla tal och inte bara siffrorna 5 och 8. Och ett sätt att skriva liksom upp den här regeln så att det gäller alla tal, det är att använda bokstäver. Det vill säga algebra, som är väldigt användbart i matematiken. Istället för de här 2, 8 och 5 då ska jag ta vilka tal som helst, till exempel talet A plus ett tal B. Och det kan vara vad som helst. Men jag får exakt samma resultat om jag först tar talet B och sen lägger på talet A. Så här istället för A och B får jag stoppa in vilka tal jag vill. Bra va? För kommutativa lagen, den gäller alltid vid addition. Dessutom så gäller den inte bara för två tal, utan det gäller även för till exempel om jag tar tre tal. A plus B plus C i tredje tal. Det är precis samma sak som jag först skulle ta B och sen plussa på ett A och sen addera ett C. Och jag skulle kunna skriva det på ytterligare ett sätt. Jag skulle kunna börja med C och sen addera A och plus B. Det finns flera sätt att skriva det här på. Jag pallar inte skriva upp alla. Men det viktiga är att ordningen spelar ingen roll. Varken för bokstäver eller för tal.